Det här är från min balkong. Det är norrut. Och så sveper jag väl lite över stan. Där borta ser vi vattentornet. En underbar himmel ikväll. Titta vilka moln. Och där borta har jag en väninna bor. Med stora vita husen. Och skogen som ligger här är ju då Jäkneberget. Och här kommer då kameran österut. Där ser vi domkyrkan i Västerås. Skrapan syns nerifrån city. Det är alltså, city ligger så lågt bakom Jäkneberg så det syns liksom inte. Men däremellan så ser jag faktiskt 1,5-2 mil ut till Irsta kyrka. Sen har vi det gamla vattentornet och så kommer sjön. Vilken himmel där. Det är svårt att se kanske, men jag tror det går. Och här i viken längst bort, där kom ju vikingarna en gång i tiden in och bosatte sig här i Vadelunda. Och där har vi Stora fjärden. Ligger lite mörker, det ska nog regna där borta just nu tror jag. Och här har vi då hamnen i Västerås med. Det är vad jag ser från min balkong. Håll med om att det är ganska makalöst. Visst har jag det fint.